Domaren är inte alldeles fel ute där. Nej, det såg ju lite knepigt ut faktiskt, va? Och i sig faller han snyggt, va? Och om vi får titta på reprisen kanske, så kan vi kanske göra en bättre bedömning på den. Vilken repris höll jag på att säga? Jo, det kommer den. Men först efter han har fallit. I alla fall nummer 5. Serrar, en av hjältarna från Afrikamästerskapet, som slår bollen i mål för 1-0 för Algeriet. Och då har det gått 14 minuter. Och det är alltså det första anfallet som de når med vårt straffområde, in till vårt straffområde. Ja, det är sant. Det var ju en riktig kalldusch för Sverige, helt klart. Vi har ju fört matchen och dominerat den så här långt. Men det är sånt som händer. Det är kontringsspel och en sån här chans dyker upp och det blir kanske en oturlig fällning. En attack med ena handen och drog i honom och sen också fullföljde. Där har ni där. Och sen fullföljer med den här fällningen. Och då har vi en minst lika klar straff som i första halvlek. Ja, men framförallt här gör han ju bra som vi pratade om i första halvlek. När han utmanar motståndaren och med sin snabbhet så kommer han till. Det är Stefan Svart som har lagt upp bollen för straffar. Och som skjuter den i mål. Och som därmed gör sitt andra landskampsmål för säsongen. Och det stod det kännas som en lättnad, inte minst för Olle Nordin, att ha fått en balans igen i den här matchen. Och det måste ju också tvinga Algeriet till ett något mer positivt spel. Stefan Schwarz alltså, och inte Peter Larsson som vi vant oss vid att se som straffläggare annars i landslaget.